Alltså, jag får lite déjà vu alltså. Det var på 60-talet som jag stiftade bekantskap med distansutbildning. Var kanske någon annan som levde det också. Då hette det Hermos. Och om man gick på realskolan i Tummelilla som jag gjorde och var intresserad av att lära sig något mer språk än engelska och tyska och så småningom ett år med franska, då fick man vända sig till Hermos. Och så fick man brevkursen som kom hem. Och jag vill bara säga att det är inte så himla stor skillnad. Det är tekniken som hjälper oss idag. Och snabbheten får vi säga också. Vi fick ju vänta på de här svaren och breven och sådant. Men det finns otroligt mycket likheter med detta. Och det har jag burit med mig också. När jag sen blev verksam och ansvarig för myndighetsuppgifterna på Folkbildningsrådet på 90-talet. Ja, då kom ju distansutbildningskommittén. Vi hade nära kontakt med, det var Lars Engqvist som ledde den, och vi fick ju också avdelade 30 miljoner för att stimulera utvecklingen med distansutbildning inom folkbildningen, alltså studieförbund och folkhögskolor. Och det är lite den resan som jag vill ge er nu. Därför det är inte säkert att det hänt så mycket som vi ibland inbillar oss. Och det kan ju kännas till. Eller så kan det vara ett konstaterande som är värt att beakta. När jag tittar på vad som är utmaningarna för folkbildningen så kan man säga att det finns vissa gemensamma utmaningar inom folkbildningen. När jag pratar folkbildning, så eftersom mina föregångare här framme har talat om vad det handlar om, så måste man säga, om ni inte är riktigt hemma på hur stor verksamheten är i studieförbund och folkhögskolor, att folkhögskola är en utbildningsform. Det liknar väldigt mycket när man säger yrkeshögskola eller högskola. Det är en egen utbildningsform där man ger motsvarande behörigheter då för att studera på högskola, alltså gymnasie motsvarande behörigheter. Vi kallar den för allmän kurs. Och sen ger man då yrkesförberedande eller rena hela yrkesutbildningar också på en folkhögskola. Det kan vara 1-3 år långa sådana på eftergymnasial nivå. Sen finns det 100 000 deltagare per år som går i vad man kan kalla för korta kurser, helgkurser. Väldigt ofta tillsammans med kanske lokalt föreningsliv eller andra som har särskilt intresse för det som den här folkhögskolan har som sin huvudinriktning. På de här längre kurserna för att ge behörighet så är det runt 13 000 per termin, per område. Alltså totalt mellan 26 och 30 000 per som går på det. Men pratar vi studieförbundens verksamhet, då pratar vi något helt annat. Då pratar vi om 17 miljoner deltagare på föreläsningar, musikarrangemang och andra kulturella arrangemang per år. Det innebär att ett antal svenskar är väldigt aktiva i att delta i den typen av verksamhet. Därför att vi vet också att alla inte gör det. Vi pratar om att 800 000 deltar i en studiecirkel. Och då är det unika personer varje år. Eller någonting som har lite friare former än en studiecirkel. Alltså ofantligt många svenskar förkovrar sig i en studiecirkel eller i en folkbildningsaktivitet varje år. Och jag tror att om inte detta skedde så skulle vi ha det väldigt mycket svårare när det gällde att klara av andra utbildningsutmaningar. Och då menar jag generellt, för jag tror att med tanke på att folkhögskolan i så stor utsträckning reparerar skador som skett inom andra utbildningssystem. Det kan ju kännas hemskt att man har den rollen, men det är ju en fin roll. Att man faktiskt ser att massor av ungdomar som faktiskt inte fungerar när de går i sitt gymnasium kan fungera. Om man får lämna det, komma tillbaka i mer kanske ja, individuellt baserad, bejakande gruppering från folkhögskola. Och så fullföljer man sin allmänna kurs.
pratar vi arbetsmarknadsrelevans, då är vi inne på det som yrkeshögskolan tangerar. Då handlar det om att motivera de deltagare som antingen presumtivt väntar på att komma in på någon utbildning eller som tappat helt enkelt självkänslan och tror inte att utbildning är någonting för mig. Jag måste jobba bara. Men då säger arbetsplatserna, nej men du har inte tillräckligt mycket utbildning. Du måste ha minst fullgången gymnasieutbildning för att de vill anställa dig. Och då hamnar man i det vakuumet däremellan. Och då uppstod detta. Att man sa att då prövar vi om det går att studiemotivera. Och då tycker jag det här är ett framgångsexempel ändå. När folkhögskolan fick höra det och jag presenterade detta när regeringen hade kommit på det geniala med att 3 månader skulle räcka och studiemotivera. Då var jag lite förberedd för att det var ett massivt motstånd jag skulle möta. Och jag vill bara säga att jag var en av dem som tänkte att det kommer aldrig gå. Därför att det var ju de som stod allra längst från arbetsmarknaden som skulle motiveras och så vidare. Det visade sig att x antal folkhögskolor tog emot detta unga människor, för det är det vanligtvis, de är oftast under 25 år. När Lars pratar om allt yngre i högskolan kan jag säga detsamma, allt yngre i folkhögskolan. Väldigt tydligt, pratar vi studieförbund kan vi säga allt yngre och allt äldre. Och så har vi lite vakuum däremellan. Så polariserat ser så att säga målgrupperna ut. Men det gick faktiskt att få glimten i ögat på jättemånga unga människor som tappat sin självkänsla och också lusten till lärande. Och det visade sig att redan efter 3 månader mätte Arbetsförmedlingen, som hade hand om försörjningsstöd och sådant i den här gruppen, att närmare, vi kan säga 35% hade alltså antingen bestämt sig för och redan kommit tillbaka på en allmän kurs från folkhögskola eller komvux eller någon annanstans. Eller så hade de fixat ett jobb därför att de hade fått tillbaka det där med goet och möjligheten att göra någonting. Och då sa Arbetsförmedlingen, det här har aldrig hänt. Det har aldrig hänt att man kan vända så snabbt attityder och inställning. Och att jag tar det som exempel, det är att jag tror att det handlade om, det var att de här unga personerna fick för första gången känna att de inte var tomma, innehållslösa och ett problem. Utan det man ägnade sig åt, det var att erkänna, validera vad den här unga människan faktiskt hade lärt sig under livets gång. Och också i de utbildningssituationer som han hade befunnit sig, eller de tillfälliga jobb som han hade haft. Och det räckte. Det var genom det man fick ny kraft och sen så var man beredd att sätta igång igen. Så det är en fantastisk möjlighet som kan skapas på väldigt många folkhögskolor. Och jag tror att det är inställningen hos de som jobbar på folkhögskolan. De som är lärare där, de som är verksamma där, de har en väldigt speciell inställning, människosyn och så vidare. Vad är det finns? Ja, säger jag, man kanske själv måste besöka en folkhögskola eller gå där för att förklara för sig vad det handlar om. När jag då visar denna bilden så säger jag att det här är de delarna som vi har identifierat efter att ha 20 års erfarenhet av särskilda projektmedel riktade till folkbildningen. Vi upplever att den digitala utvecklingen har lett till att man behöver mer folkbildning. Och det kan synas konstigt att det kanske skulle lösa sig ändå. Nej, det kan skapa förvirring också. I alla fall för ganska många grupper i samhället som inte har färdigheterna och kompetensen, så kan ju förvirringen öka när det gäller att skaffa sig den kunskap eller information som behövs. Och då kan man säga att andra området handlar om att demokratisera digitaliseringen. Och det handlar ju om vem är det som styr den digitala utvecklingen. Är det medborgarna, är det vi? Eller är det näringslivet som på det sättet gör ändå finare smartphones och paddor och allting? Eller finns det också, alltså konsumenterna, har vi en stor roll att spela i det här sammanhanget?
Det finns när det gäller digital utveckling stora förväntningar på studieförbund och folkhögskolor. Och då vill jag säga att jag är en av dem. Jag är en av dem som under min tid på Folkbildningsrådet har ställt krav på studieförbund och folkhögskolor att ta sig an utmaningen med att pröva flexibla lärformer. Därför att jag tror att det är vår skyldighet som folkbildningsorganisation att erbjuda presumtiva deltagare en lärform som passar dem i den situationen som de befinner sig. Det kan inte vara så att alla deltagare alltid ska anpassa sig till någon annan, utan det måste ju vara så att vi har skapat en stor flexibilitet när det gäller att kunna möta deltagaren där man befinner sig. Och då är det ju så att när det gäller våra deltagare så är det ju inte distans man önskar. Och det gör nog inte vi heller. Utan det vi önskar, det är ju ett socialt sammanhang. Att komma samman och få lov att studera tillsammans. Och då kan man säga, då kan det vara problem med distans. Det är inte alltid den är en tillgång då. Jag ska säga något också om utvärderingen av det flexibla lärandet som vi har gjort. Och vi har gjort en ganska omfattande sådan utvärdering som riktar sig både till de som har jobbat med projekt som vi har lämnat särskilt stöd till under ett antal år och till de som administrerar de här lokala plattformarna kan man säga eller hemlisten för folkhögskolor och studieförbundens verksamhet. Och sist men inte minst, det vi gör nu, eftersom vi identifierat att det är ett problem när det gäller alltså utvecklingen. Och det är att ofta så möter man patrull hos sådana som är. Ledningen, de som är ansvariga, de är väldigt ointresserade av digital utveckling. Det säger de som jobbar med projektet. Och det måste vi lyssna på. Och då har vi en jätteutmaning när det gäller att tvinga fram i alla fall reflektion, samtal och förhoppningsvis också någon form av planning för framtiden för hur man styr sin utveckling i sitt studieförbund eller på sin folkhögskola. Och rådslaget som vi har gjort nu under 2014, det vänder sig till ledningarna på studieförbunden och folkhögskolorna och inte så att säga som vi normalt har gjort annat med projektmedel till lärare, cirkelledare eller andra lokalt ansvariga. När studieförbund och folkhögskolor för ett år sedan bestämde sig för att plocka fram ett framtidsdokument, jag tänker på det som vi fick höra nyss, då skulle man peka ut på vilket sätt man såg att folkbildningen kunde spela roll i framtiden. Och så gav man också konkreta exempel. Och det är ju någonting att man gör någon form av analys kring vad är det för behov, vad är behovet av bildning eller folkbildning som störst och för vilket syfte. Och det man prioriterade då, det var de här. Det var att det behövs, alltså folkbildning behövs för att ge den här medborgerliga bildningen, men också för att skapa sammanhang, alltså sociala kitt i samhället. Vi är ju inte solitärer, utan vi är ju ett gemensamt samhälle. Vi är medlemmar i våra kommuner och så vidare. När man säger det till människor, att du är medlem i din kommun, alltså, vi har ju ett ansvar för det samhälle vi lever i. Och ibland glömmer vi bort det och tror att det är någon annan, de som vi har röstat på, som har ansvar för det och inte vi. Och det här tror jag är kanske en av de viktigaste uppgifterna som folkbildningen har. Att gå tillbaka, naturligtvis både ansvaret men också förutsättningarna att kunna jobba med det. Tillgänglighet och delaktighet, det är inte alls samma sak. Vi är väldigt duktiga på tillgänglighet tror jag. Att skapa tillgänglighet. Nu har ni tillgång till allt det här. Men jag kan ingenting om det, säger kanske deltagarna. Ska jag göra det? Det är så jag ska gå in. Jag har ju min expert med mig här som sitter och är engagerad, Ulrika Knutsson. Hon hjälper ju mig när inte jag kan eller förstår hur jag ska göra. Men det är inte alla som har det. Det är ju enkelt för oss som är ledningsansvariga i stora organisationer att ha tillgång till det. Men en liten organisation eller den enskilde deltagaren har inte förutsättningen. Vet inte var man ska vända sig. Man valde också att peka på det här med medborgare och civilsamhälle. Ett aktivt civilsamhälle är väldigt väsentligt för den här tillväxten som vi pratar om.
Vi har ju tyvärr ett handikapp i vårt samhälle eftersom vi på något sätt bara har nöjt oss med tillväxt räknat i BNP. Och det är klart att det hade ju varit önskvärt om vi som jobbade med utbildning, kunskapsutveckling och så vidare hade hjälpt till att skaffa oss fler parametrar än enbart ekonomisk tillväxt när vi pratar om hur ett samhälle ska växa och utvecklas. Vi pratar om hållbar utveckling, men vi har inte skaffat indikatorer på den här sociala hållbarheten och den ska gestalta sig. Utan det vi har, det är miljöpåverkan och vi har ekonomisk påverkan. Fjärde området handlar om arbetsliv och livslångt lärande. Och i det sammanhanget så konstaterar vi att livslångt lärande, det måste vi ha. Inte minst för att vi byter jobb, vi måste byta jobb, vi kan inte ha samma jobb. Vi måste utvecklas i det jobbet vi har för att behålla det. Och man kanske bör byta jobb, för det är väldigt bra att det kommer in nya med nya erfarenheter och intryck och sådant. Och då är frågan, vem ser till det? Löser högskolan det med sin vidareutbildning? Yrkeshögskolan det? Eller vem löser det? Jag kan inte gå tillbaka i gymnasiet. Löser komvux det? Löser folkbildningen det? Delvis, men absolut inte. På det sättet tror jag som vi sammantaget borde ta ett större ansvar för om hela befolkningen så att säga ska känna att man bör ha ett lärande perspektiv under hela livet. Det sista området är särskilt viktigt för folkbildningen. Folkuniversitetet, studiefrämjandet, ABF och så vidare. Massor med studieförbund har en växande verksamhet som rör sig inom kulturen. Och plötsligt har det blivit mycket mer intressant under senare år än vad det var tidigare. Tidigare handlade det mer om att bli en välutvecklad musiker, konstnär, dansare och så vidare. Nu handlar det om tillväxt. Nu handlar det om att kulturen är den här kreativa näringen som kanske är den som växer på ett sätt som vi inte har kunnat kontrollera. Utan blivit intressant både med tack vare den digitala utvecklingen när musiken lades där och genom att vi fick alltså mycket, mycket större tillgänglighet och enkelhet. Och det blir plötsligt problemet, hur ska vi ta betalt? Vem ska få ersättning för det som görs? Och då måste jag nog säga, det är väl bra att jag gör mig till tolk för det. Jag tycker att folkbildningen får alldeles för lite cred för att de förser vårt samhälle och våra kulturella näringar med så mycket duktigt folk. Därför att de allra flesta unga, de har startat någonstans i någon form av musikskola eller konstskola och i de flesta fall med en koppling till studier. Så här sa folkbildningens organisationer att folkbildningen vill gå i spetsen för att utveckla nya lärformer och modern pedagogik som tar den nya tekniken tillvara. Gör man det? Nej. Sådär. Några gör och många gör inte. Och varför gör man inte det? Ja, jag tror att delvis beroende på att när listade upp det gemensamma utvecklingsarbetet när det gällde flexibelt lärande. Då blev det ett nätuniversitet och så jobbade man med det. Men det blev tydligt fokus ändå på att det var liksom erkänt på samma sätt som annan verksamhet. När det gällde studieförbund och folkhögskolornas utvecklingsarbete så fick vi möjligheter att lämna projekt med. Men det är inte samma sak. Man fick ingen ersättning för den verksamheten man genomförde. Utan det vi gjorde då, det var att vi öppnade upp i systemen för folkbildningsanslaget så att man kunde rapportera och få stöd för helt eller delvis på distans. Och det gällde både studieförbundets verksamhet och det gällde folkhögskolornas verksamhet. Det var vårt sätt att lösa det. Men jag är övertygad om att just i den fasen, där tappade vi mark. Vi fick inte vara med på samma resa som universitet och högskolor fick vara. Jag vill bara säga det. Det är min reflektion kring det. Och det ligger i linje med den utveckling som man har tittat annars. Och jag tror att det är
samhälle hålls ihop på olika sätt. Men jag tror också att stimulera utveckling samtidigt i de här olika utbildningssystemen är väsentligt. Inget stort land vi har. Jag tror att vi måste med gemensamma ansträngningar jobba med det. Det kan sitta några här idag i lokalen som inte vet egentligen vad som är syftet med statens stöd till folkbildningen. Och då vill jag bara ange detta. Det är inte samma som är syftet när man lämnar stödet till universitet och högskolor eller till yrkeshögskolan. Och det är väldigt viktigt att man har med sig det när man tittar på vad som sker inom studieförbund och folkhögskolor. För ibland tycker jag att man förminskar eller förringar kanske vad studieförbunden sysslar med. Men det behövs väl inte? Jo, det behövs av det här skälet som jag angav innan. Men det behövs kanske inte för att jag ska bli civilingenjör i industriell ekonomi. Såvida jag inte tycker att det är viktigt att den som går den utbildningen har en något mer holistisk syn också på samhället och på sig själv och sin roll i det arbetet. Det är de kombinationerna jag tror kan vara bra att ta med. Det behövs inte bara det ena, det behövs både och. När vi pratar om digitalisering och behovet av folkbildning så vet vi att det man har identifierat och det våra deltagargrupper har identifierat, inte minst de äldre. Vi har fantastiskt många äldre i studieförbundens verksamhet. Och det är ju tur det. För annars finns de ju ingenstans. Och nu ska ju alla bli hur mycket äldre som helst. Och de ska ju liksom lära sig hela livet och de ska vara pigga och alerta och kreativa och digitalt utvecklade hela livet. Och då är det en utmaning. Och då kan jag säga, tack alla pensionärsorganisationer. Snart har vi sådana i alla studieförbund. Folkuniversitetet har, vi vet tidigare, PRO och SPF och seniorerna, något sånt där tror jag de heter i medborgarskolan. Vad heter det? Och seniorerna, ja. Så att det finns ju överallt egentligen i alla dem. Och varför finns det? Ja, det är ju därför att det är en kraftfull grupp. Det är säkert en resursstark grupp. En grupp som vill vara med och bestämma. De kommer inte att lägga sig platt och acceptera att ungarna bestämmer allt. Utan de vill vara med och bestämma. Och tittar man i lokalen så är det några som är i min ålder. Och då får ni fundera på, vill ni fortsätta bestämma eller vill ni lägga er platt? Nej, det kommer vi inte vilja. Och då får vi fundera på hur ska vi då kompetensutveckla oss för att vi ska kunna hålla igång detta. Och då är vi här. Då är vi det. Ja, kanske studieförbund och folkhögskolor är en möjlighet för oss att klara av den delen. Studieförbund och folkhögskolor är ju faktiskt i hela landet. 34 högskolor och universitet har vi. Men vi har 150 folkhögskolor med ungefär mellan 50-75 filialer. Därutöver. Och vi har studiecirklar, alltså studieförbund är verksamma i landets samtliga kommuner. Och då säger jag, än så länge. För det har blivit färre studieförbund som är verksamma i hela landet under de senare åren. Och det beror på flera anledningar. Men en anledning är också att kommunerna inte har prioriterat stöd och intresse för studieförbunden i samma utsträckning till senare år. När vi gick igenom och jobbade med på vilka förväntningar och utmaningar som fanns för studieförbunden och på ledningarna, då satte man igång, och det har vi inte pratat så mycket här idag, fortbildning för skolledare. Det är väldigt viktigt. Och likadant är det för lärarutbildning, lärarfortbildning. Som ni ser nu och har sett i regeringen så är det ju satsningar på lärarfortbildning igen. Ni vet ju när vi hade satsningar som var särskilt inriktat på att man skulle bli duktigare på att hantera de digitala förutsättningarna och möjligheterna. Och nu är ju frågan, det kommer man att göra det den här gången också? Eller kommer det bara vara, man tror att det löser sig ändå? Alla prat vi lever, vi vet ju det. Vi lever så digitalt så det kommer att lösa sig ändå. Ja, men de lärarna träffar inte jag alltid, måste jag säga. Och jag träffar framförallt inte de skolledarna. För de talar om så här, hur ska vi få våra ledare, alltså våra lärare, till att bli mer intresserade av att använda det som är fritt tillgängligt eller att knyta kontakter med andra. Jättesvårt, säger de.
Och då vidtog vi ju ett mycket drastiskt åtgärd, som man säger, som folkbildningsråd, men som faktiskt finns när man är bidragsgivare. Inte alltid uppskattat, men kanske nödvändigt. Vi skrev nämligen in som ett statsbidragsvillkor till folkhögskolorna att de måste erbjuda flexibla lärformer, helt eller delvis på distans. Och det var inte populärt överallt. Definitivt inte. Men vi såg faktiskt efter alla de här åren ingen möjlighet att aktivt påverka detta ens med pengar. Och det gav effekt. Det kan jag säga. När vi pratar här så kan inte ibland naturligtvis en risk att vi pratar om 2/3 av samhället, eller 3/4, vad vi nu vill uttala oss om. Men pratar vi folkbildning och pratar vi vad det är för extra medel som alltid tillskjuts folkbildningsorganisationerna, så är det nästan alltid den här 1/3 som blivit över, eller den här 1/4 som blivit över, den grupperingen i samhället som politiken ser som ett problem, och som också är ett problem för väldigt mycket annat. Och då blir det ofta så att det är olika typer av insatser. Det kan vara flyktinginsatser, etableringsinsatser i samhället, och då vänder man sig till folkbildningen. Likaväl som det kan vara att man har någon form av social exkludering. Man upplever mycket problem i vissa, ofta i anslutning till de större städerna, där man så att säga känner att vi har hög arbetslöshet och vi pratar utanförskap, men det behöver vi inte säga. Vi kan bara säga det, att man har lite pengar för man har inget jobb, och man kan känna sig socialt utanför därför att man finns inte med i samhället, arbetsplatser och så vidare. Och den grupperingen, det är ju våra grannar eller våra medmänniskor. Och vi kan ju inte säga att det är ett problem för någon annan, utan det är väl i högsta grad något som vi själva måste också bidra till. Och då kan man säga att benägenheten alltid att jobba utan att få särskilda pengar i dessa tuffa områden, den är ju inte så hög. Men jag tror att det är väldigt angeläget, oavsett om man är universitet eller man är yrkeshögskola, att man också har någon form av sådant fokus på var man lägger resurserna och var man ska skapa den här arbetskraften. Jag tycker det är en svårighet att inte koppla ihop socialt utsatt och behov av att få framtidstro och utveckling. Och det är ett annat sätt att se på frågorna. Vi gjorde en utvärdering som var klar i fjol. Och det var egentligen för att få underlag själv. Vi tyckte nu att vi hade sen första gången vi lämnade projektmedel, det var väl 1996. Var inte det, Claes? Något sånt var det. 96 har vi. 106 och nu snart. Det är 18 år sedan. Och i olika grupperingar och i olika myndighetsstrukturer har vi lämnat den här typen av projektmedel. Det har varit i fortbildningsinsatser, har varit för att utveckla digitala läromedel, det har varit för att utveckla både lärare och de studerande, och det har varit allmänna projekt också, för att kunna ge så att säga stödinsatser på olika sätt. Och vill ni veta mycket om det, då är Ulrika som sitter där. Hon är expert på alla de sakerna. Men det jag vill prata om här, det är att tyvärr så kände jag när vi fick den här utvärderingen tillsammans med Ulrika, Björn Garefelt och andra som är engagerade, att vad hade egentligen hänt för alla de här 18 åren? Det var väldigt mycket som var samma resultat, samma invändningar, samma problem eller hinder som vi egentligen hade mött tidigare. Det enda som hade hänt, det var ju att vi kunde se en kraftfull utveckling när det gällde distansstudier, helt eller delvis på folkhögskolor. Det hade alltså ökat till 17% av deltagandet. Det skedde på det sättet när vi gjorde mätningen. Och det är en kraftfull höjning. Det kan jag säga. Jag vet inte, lämnade du de siffrorna, Lars, för vad det var i högskolan? Nej, jag tog inte med. Och jag vet inte, så jag kan egentligen inte bedöma om 17% ligger i paritet med vad man kan säga i övriga utbildningsväsendet. Men
Men vi har nått nu 17% när det gäller folk och skolornas verksamhet. Men det är ju mer, det är ju ändå skolliknande verksamheter. Studieförbundens utveckling är ju helt annorlunda, som ni ser. 0,3% som rapporteras, och då pratar vi bara om det som är studiecirklar. Det är det vi pratar om. Att av dem är det 0,3%. Och eftersom jag har Folkuniversitetet sittande här, så kan jag säga det att det är ju ganska centrerat till några få studieförbund, om man ska vara krass. Det är ju studieförbund som nästan inte alls har någon sådan verksamhet. De har olika projekt och utvecklingsarbete, men väldigt lite som rapporteras in i systemet, så som något som har skett helt eller delvis på distans. Jag vill visa den här, därför det är inte vi som har varit med och bekostat alla de här. I de flesta fall är det någon annan som har varit med och bekostat dem. Alltså vi har ju utvärderat det här hur många gånger som helst. Med lite olika rubriker och lite olika ingångar och sådant. Och det är inte bara vi. Det är ni som har varit med i det. Vi har varit med allihopa på olika sätt i alla de här utvärderingarna. Och det är klart att jag ställer mig frågan, vad har vi lärt oss av det? Eller vad är det, varför utvärderar vi? Så, ibland utvärderar vi för att vi tror att vi måste, och det är en bekräftelse och det är någonting vi använder som en form av rapportering. Men man måste ju starkt fundera, använder vi det? Lär vi oss någonting? Vidtar vi åtgärder? Förändrar vi vårt beteende eller våra stödinsatser? Ja. Tveksamt. Och jag är en av dem. Tveksamt. Det är bra att vi gör det och vi rapporterar det. Men hur mycket använder vi det? När vi gjorde vår enkät så riktade vi också till de som var lokalt ansvariga i studieförbund och folkhögskolor som tittade på hur den digitala utvecklingen såg ut. Och då så frågade vi dem som jobbade som lokala administratörer på Folkbildningsnätet som har 30 000 användare. Folkbildningsnätet är ett nät som huvudsakligen används av folkhögskolorna. Där de både bedriver undervisning och de lägger ut läromedel för fri användning. De bedriver fortbildningsinsatser och väldigt mycket olika typer av utvecklingsgrupper. Och vi har lagt våra projekt också på Folkbildningsnätet för att göra dem tillgängliga för folkbildningen generellt. Och det man säger det är det att det finns egentligen erbjuder man de här möjligheterna fullt ut på Folkbildningsnätet. Utan det handlar om det är hur många använder de möjligheterna. Det är ju skillnad på att erbjuda dem vad det finns. Och att se behovet eller uppleva att det finns anledning för mig att använda det. Det här fick vi reda på. Att folkhögskolor använder Folkbildningsnätet mycket och studieförbunden använder det lite. Studieförbunden har inte andra pedagogiska nät, men däremot har de naturligtvis digitala former att kommunicera och sådant. Men eftersom en cirkelledare idag i så otroligt stor utsträckning är en tillfällig kontakt med studieförbundet, ofta utan arvode, gärna kopplat till en förening, så sker inte den typen av kompetensutveckling. Det finns väldigt mycket administratörer för de här frågorna i organisationerna, konstaterar vi. Och det tror vi att vi har bidragit till med projektmedel. Alldeles tydligt tror jag det. Hälften av dem kan inte göra jobbet, utan de gör det av sitt intresse. För de är intresserade av det här med flexibelt lärande och utveckling. Och en tredjedel uppger, alltså en tredjedel uppger efter 18 år särskilt stöd riktat för flexibelt lärande att ledningen tycker inte att det är viktigt. Jag tänkte jag skulle låta er lyssna på en skolchef, jag ska be Ulrika hjälpa till här, som uttrycker hur man känner eller hur man måste verka för att man ska kunna få till stånd en förändring. Jag valde i det här fallet Västerås folkhögskola, som är en folkhögskola som har väldigt mycket av både arbetsmarknadskontakter och olika typer av uppdrag, men är också väldigt traditionell i bemärkelsen med mycket sån här allmän kurs för att ge behörighet i högskolestudier. Men det är inte alldeles enkelt
när man sitter i den här skolledningsfunktionen att få till stånd det. Ni ska få höra hur han uttrycker.